varmt välkommen till Maria inspireras av. Jag tycker om att inspirera och ge andra människor möjlighet att utvecklas. Här så bjuder jag in gäster som jag inspireras av och som jag hoppas och tror att du också inspireras av. Vi samtalar om kommunikation, tillgänglighet, ledarskap, idrott och kultur. Tycker du om det här avsnittet och andra saker som jag gör så får du gärna dela, sprida, kommentera så fler får ta del av det. Varmt välkomna hit. I det här avsnittet så har jag en gäst som jag verkligen inspireras av. Och hon heter också inspiratör och konstnärligt skapande och konstnär också. Så att det stämmer ju verkligen överens med det här min vodd och podd Maria inspireras av. Hon jobbar med målningar och hon hjälper folk att hitta sig själva genom skapande former. Så att i det här avsnittet så har jag tänkt att vi ska just prata om skaparglädje som är en av hennes delar. Jag är så varmt glad och hälsa dig välkommen, Anna Carolina Larsson. Mm-hmm, tack. Ja, det är ditt artistnamn kan man nästan säga då. Ja, det blir Carolina så. Heter du. Precis. Varmt välkommen hit. Tack. Det väldigt känns roligt så att vara roligt. Här. Ja. Det känns väldigt kul att du är här. Ja. Men vem är Carolina? Ja, vem är jag? Ja. Jag älskar att inspirera människor att faktiskt vara kreativa. Mm. Det är väl egentligen det jag mest gör skulle du jag säga. Verkligen också. Ja. Ja. Jag tänkte, jag skulle nästan sagt i inledningen att när jag ser dina så här, då blir jag, nu är hon på gång här, nu har hon hittat någonting som inspirerar och som du också delar med dig väldigt bra av. Mm. Vad gör du på dagarna? Jag målar mestadels, för jag tycker ju det är som sagt väldigt, väldigt härligt att kunna få igång människor att vara lite mer kreativa. Mm. För jag tror ju att det är så, eller jag vet faktiskt att det är så, att vi mår mycket bättre av att vara skapande på något sätt. Att få liksom, ja, måla eller sy eller virka eller vad det nu är för någonting. Mm. Att hålla på med något sånt, det påverkar oss väldigt, väldigt bra. Mm. Och vi får försvinna in i den liksom bubblan. Det är väldigt välgörande. Mm. Så det är egentligen det jag gör. Det som mina dagar går ut på. Det är att kunna inspirera så många som möjligt den dagen. Genom då livesändningar på Facebook och Instagram. Mm. Och sådär. Så jag livemålar ju väldigt, väldigt mycket för att få människor inspirerade att faktiskt börja våga måla. Ja. För det är ju inte så farligt, det är bara lite färg. Det är ju bara lite färg. Men det finns ju någon form, jag möter många så här, jag som också jobbar med musik mycket, att nej, men jag kan inte sådär något motstånd. Jag tänker att det är lite samma som du kan möta i målningen också, eller? Ja, verkligen. Och det, vi har ju, just det här med prestationen och det sitter ju i ryggmärgen på oss. Vi har ju med oss det. Det finns ju där alltid att vi vill prestera, vi vill göra bra ifrån oss redan som små barn. Ah. Och sen så blir det ännu mer när vi börjar skolan och såna här saker. Vi vill prestera, vi vill vara duktiga och så arbetslivet och allting. Mm. Så vi har ju det här att vi vill ju gärna. Och så ska det helst bli något fint också då, som vi målar. Och gärna något avbildande. Just det. Ja, just men det är ju inte alls det handlar om. Nej. Men oftast är det det som är det största motståndet. Ja. Men när jag då kanske kan livemåla och bara experimentera med massa inkfärg och vatten och bubbelplast och allt möjligt. Så då blir det så här, aha, kan man göra så? Ja. För det är det där, det processen, ja, men det är liksom det jag ser, precis, processen tänker jag också att det är det jag, när jag ser dig arbeta så tänker jag ofta att slutresultatet inte alls betyder sig utan det är processen som är det viktiga. Mm, precis, ja, men verkligen, alltså blir slutresultatet något härligt så är det bara ett plus, men det är ju inte alls det, så att jag flyttar fokus egentligen från resultat och prestation till glädjen i att vara med färgerna, upptäcka den här resan. Vad händer om jag lägger i lite sån färg? Vad händer om jag slänger in lite grus? Vad händer om jag gör så? Alltså det här, ja, upptäcka. Ja. Och det väcker ju vårat lite inre barn, lekfullheten. Mm. Och den ligger ju ofta ganska gömd när vi är äldre. Ja, vi har ju inte så lättillgängligt oftast. Nej. Utan det är något vi behöver väcka upp och nästan så här,
För vi har ju kreativiteten inom oss. Ja. Och alla på något sätt kan skapa. Så det handlar inte om rätt och fel överhuvudtaget. Nej. Utan Nej. Det är bara att bara börja. Ja, det är lite roligt. För du påminner mig om ett avsnitt som jag haft med en kvinna som heter Ebba Almsenius. Hon pratade just om lekens betydelse för alla. Mm. Och det stämmer ju väldigt överens med det du pratar om här också nu. Att det är verkligen viktigt. Det är jätteviktigt. Jag tror vi gör det för allvarligt i vardagen mycket. Just det här med prestation, att vi ska hela tiden vara så på topp. Ja. Och här får vi en chans att faktiskt bara slappna av och vara med färgerna då. Mm. I stunden. Mm. Där inget annat liksom kan påverka. Jag får bestämma exakt hur jag ska göra själv. Vilka färger jag ska använda. Och material och allting. Ja. Det som jag tycker är så häftigt med dig också, det är att du i processen kan känna, nej, nu kändes det inte riktigt rätt. Och då målar du över saker. Och jag tyckte det var så fint, så här kände jag så här. Men så blommar det fram någonting annat ur det. Och varför gör du så? För det tycker jag är otroligt härligt och befriande. För att det är precis som du säger, för att det är befriande att göra det. Om det är så där att... för det är ju så att en målning behöver inte bli färdig för att den är färdig och signerad. Utan... Nej. Processen kan vara färdig. Jag kan ha processat klart det som är färdigt. Ja, just det. Och då är det så här att, fast vi är färdiga, jag är färdig med det här. Och då är det så skönt ibland att bara måla över med vitt. För att då blir det liksom, okej, det är ett nytt kapitel, en ny vit duk, ett skiljeblad. Alltså det blir så här markant att, okej, vi börjar om. Ja. Fast ändå, det som är spännande där, för då kan många tycka så här, men man slösar ju bara på färgen, det är så onödigt liksom. Ja, men fast inte. Nej. För nej. Att under allt, det här hjälper ju till att bli det som blir till slut. Ja. Så alla de här färglagren bygger ju på, blir häftiga effekter och mönster och sånt. Mm. Som inte skulle bli annars. Nej. Nej, alltså du är verkligen inte rädd för att testa. Nej. Och det tror jag är det som är så häftigt med att du, även om man kan uppleva att du är proffset eller man ska säga, så är du den som testar mest av oss alla för att våga. Och det är, tror jag, det som lockar många också att våga, för att du testar själv. Det tror jag. Och också våga bjuda på alla delar. Mm. För det är ju så att det är ju livet. Mm. Alltså allting, det är ju inte alltid fantastiskt. Det är ju blä också många gånger och skit och man känner bara frustration. Mm. Och de finns ju med där. Och det är också processen. Ja. Och det är något som vi ska genomföra att komma dit vi ska. Mm. Så att det är otroligt spännande. Jag älskar processen. Det är den som håller mig liksom igång. Ja. Hela tiden. Ja. Mm. Jag som jobbat mycket med musik, jag tänker ju ofta det här att mötas på lika villkor någonstans där. När inte orden behövs utan man möts där på samma nivå, brukar jag prata om och så här då. Att det tycker jag är en av delarna som är så fantastiskt med musik till exempel då. Också när jag möter människor som inte har talat språk utan vi kan mötas ändå. Jag upplever att det är samma med målning. Vad tänker du om det? Ja, absolut. Mm. Det behövs ju inga ord. Utan det är också skönt ibland, för ibland vet man kan ju inte sätta ord på allt. Nej. Och man kanske inte heller vet egentligen hur man känner Nej. Vissa dagar. Nej. Och det är jätteskönt att kunna ta färger då. Ibland har jag, om man har en sån här riktig skitdag rent ut sagt, och kunna ta liksom, jag tar de fulaste färgerna jag vet och bara vräker ut på duken och verkligen geggar ut och går in i det här. Blästadiet, fulstadiet nästan. För att vara där en stund, för att bara, okej, kan man släppa det sen? Mm. Så får man det ur sig, för man kan ju inte uttrycka det kanske med orden. Nej. Och då kan man ändå få ut det ur Ja, men att vara i den känslan, inte vara rädd för det. Nej, vet också att jag kan bestämma att jag går ur den sen, men just nu befinner jag mig, accepterar det här och befinner mig i den känslan. Och så kan det släppa sen, istället för att man går och bär på det och tänker att jag är sådär irriterad eller frustrerad eller vad det nu är för någonting. Mm. Och så går man bara och bär på det. Mm. Här kan man ju få utlopp för det, fast inte säga det, Nej. Utan genom händerna. Så det är häftigt. Häftigt. Mm. Du har skrivit en bok också som finns på både svenska och engelska. Den engelska har inte kommit ännu. Nej, den nästa har inte vecka. Kommit ännu. Wow, spännande. Ja. Men det här är svenska och skapar glädje. Mm. Jag vet att den här är med i en del av dina kurser också. Hur går du tillväga då? Den är med i en kurs faktiskt och den heter Skapa glädje, den kursen. Och den bygger på boken och det var så fantastiskt just, för det var ju inte meningen att jag skulle skriva en bok. Men det bara blev så. Det bara blev så. För jag var med i ett nätverk där det var ett bokförlag, Mindboost, som har varit med då. Mm. Hon sa till mig, du ska ju skriva en bok om det här.
För då hade jag haft lite livesändningar på Facebook och sånt där och inspirerat med då olika tekniker. Och då tänkte jag bara, okej, så det blev så i alla fall. Och sen så i samband med det så satte jag ihop en webbkurs då. Så att vi kunde göra boken tillsammans. Det var så tillsammans. Att det började. Mm. Ah. Och så vi går igenom, inte alla kapitel, men under 5 veckor är det nu faktiskt. Det har ändrats under åren lite. Ah. Ah. Men nu är det 5 veckor som vi är tillsammans. Och då inspirerar jag 3 dagar i veckan med olika kapitel i boken. Mm. Och så får deltagarna sen dela bilder och sånt där i den här slutna Facebookgruppen då. Mm. Så det är ett jättehärligt sätt att mötas eftersom det är från hela Norden och även i andra länder. Mm. Allt är ju på svenska, men det bor ju svenskor och svenskar liksom. Precis. På andra ställen också. Aha. Så att det är jättehärligt och det är ju många, alltså vi kan ju vara 100-150 pers i varje grupp. Mm. Men det blir så en kraft i det, att göra det tillsammans. Och då har man boken hemma hos sig, man har sina målargrejer och så tittar jag in live. Och inspirera dem med dagens kapitel och så gör de det sen själva i lugn och ro. Ja, just det. Just det. Så det är jätteroligt. Och du känner att folk verkligen står och målar med också? Ja. Det är så häftigt. Men det får ju igång, för det är ju där. Mm. Så här, lekfullheten. Mm. Det är ju många som har sån här skräckblandad förtjusning att vad har jag gett mig in på? Jag kan ju inte. Alltså alla de här sakerna som kommer upp liksom. Mm. Men när de väl upptäcker att, okej. Det här kan ju, alltså wow, det händer grejer. Ah. Då blir det ju då blir de inspirerade av sig själva. Ah. Och också då av varandra när man är en sån grupp. Mm. Så det är det som är så himla viktigt. Och det här är gemenskapens kraft. Så. Precis, sen är vissa anonyma som inte vill liksom vara med och synas och så. Det är också helt okej. Okay. Ah. Just det. Men de är ändå med i gruppen. Häftigt. Mm. Du pratade innan om att du använder olika material, sa du. Men varför gör du det? Varför är det bra? Det är för att det lockar igång också kreativiteten. Mm. Jag har faktiskt med mig lite olika material. Ja, du har det. Det är så här, nej, men jag tycker ju att egentligen behöver vi inte så mycket. För det är ofta det vi gör också, att vi gör för stor grej av det. Att okej, men jag har inget material. Jag måste köpa färg, jag måste ha duk. Och så håller man på sådär. Och då är det redan stopp. Nu är det stopp redan där. För att okej, jag har inget sånt. Men man kan använda grejer man har hemma. Vilket är väldigt, väldigt bra. Så vad jag säger, det enda du behöver egentligen, det är lite akrylfärger. Några tuber liksom. Och sen kan man gå på skattjakt hemma, tandborste. Ja, det kan man måla med, det har jag alla. Ja. Lite sådana här gamla busskort. Superkul att dra med liksom. Göra liksom ränder i och lägga lager på lager. En sån här spray eller en svamp. Ja, svamp. Kan man också ha. Wellpapp får man ju kanske ofta. I lite, om man beställer på nätet och sådär. Det kan man trycka i färgen och liksom få mönster. Mm. Bubbelplast. Ja, gör man mönster. Också ibland. Ja. Så mycket av det handlar i min bok om att hålla det enkelt och bara se vad man har hemma. Mm. Måla på tapet är superbra. Mm. Det har man ju ofta kanske några rullar som står för man har haft i renovering liksom. Ja, ja. Det är så häftigt. Jag har ett uttryck som jag har hört en gång, att det svåra är att göra det enkla. Svårare än så är det inte. Och det blir verkligen stämmer in på det. Ja, det är superbra, för det är verkligen så det är. Så hålla det enkelt, inte göra det för krångligt. Mm, mm. Och det är samma sak, många tänker så här, men hur ska jag börja? Vad ska jag börja med? Just det. Ja, men blunda och välj 3 färger då, för då släpper det huvudet. Och blunda och måla, eller måla med händerna eller bara. Och det här då, och ta andra redskap. Mm. Än just en pensel. För i en pensel sitter det otroligt mycket prestation. Ah. Ja, har du en pensel så är det så här. Nu måste jag göra något fint här. Just det. Nu ska det bli någonting. Nu ska jag känna mig som en konstnär plötsligt. Ja. Utan har jag ens prövat innan. Precis. Det är samma sak med en canvas. Mm. Därför tapet. Det kan man ju slänga. Bara vetskapen av det. Mm. Att det är oftast kanske gratis som man har hemma. Och man kan faktiskt kasta det. Det gör att vi släpper på prestationen. Så genom att använda de sakerna så kommer vi igång mycket lättare. Mm. Och börjar. Ja. Ja, det är, wow, nu blir jag nästan sugen direkt. Ja. Sen vi pratade ju om det här att ord inte behövs. Men en sak som du också har är ju att du ofta till dina målningar, när den känns färdig tror jag för dig, sätter en text på någonting beskrivande.
till den här målningen eller någonting som tilltalar dig och som du också känner gör det. Och det var ju bland annat så jag blev inspirerad av en målning som jag tyckte var väldigt vacker som du hade gjort. Men också att just de orden och den texten du satte tilltalade mig väldigt starkt. Mm. Var kommer de texterna ifrån? Det är väldigt spännande just det. För det har ju växt fram de sista åren egentligen. Ja, jag gjorde ju inte det förr. Utan det är någonting som har blivit med skrivandet. Som är en viktig del. Så den delen är precis lika viktig som målningen faktiskt. Ah. En målning blir nu nästan inte färdig förrän jag även har texten på och titeln. Och det är så. Så att det är ofta det som kommer till mig när jag känner in målningen. Mm. Okej, vad handlar den här om egentligen? Mm. För att ofta så ser vi bara en bild eller en målning. Och så kan vi tycka så här, okej, den var ju fin eller den var ful eller den var si eller så. Alltså så. Ja. Vi ser bara resultatet. Ja, just det. Men det händer ju så mycket under tiden i processen. Alla färglager och känslor och allt som är igång. Och då tycker jag det är så spännande att så ett litet frö i det här att okej, det här handlar denna målningen om för mig. Ja. Sen behöver man ju inte alls hålla med om det. Nej. Att det kan sätta igång en tankeverksamhet att nej, men jag ser det där. Alltså du vet, det väcker upp lite för andra att faktiskt tolka. Verkligen. Eller liksom känna in och sådär. Så det jag får till med texterna. Mm. Jag tänker alltså, för nu köpte jag ju den tavlan. Mm. Helt fantastiskt. Och jag är så glad för nu är jag den enda i hela världen som har den. Ja, det är det. Ja, det blev ju så där. Och jag tänker också att jag förstår ju det att texten kommer ju från dig. Men i och med det så finns ju också någonting i tavlan som talar om det. Så jag kan ibland titta på den där texten och tänka, men just det här lugn. Det är mycket omkring lugn just i den tavlan. Och då blir jag också lugn själv när jag liksom tänker på det och ser texten också. Det är jättefint att höra det. Ja, men att det är så att den också betyder mycket. Men det är faktiskt fler som har sagt det. Mm. Som har originalmålningar att just texten är också väldigt betydelsefull till. Så det är precis som att de hör ihop. Ja. Ja. Faktiskt. Mm. Mm. Jag tänker så här, vad har du för tips nu? Jag tror ju att många blir inspirerade av det här avsnittet och det du har berättat om. Men är det något sådana extra tips du har till någon som känner att nu vill jag komma igång? Mer än det här vardagen? Jag tänker att bara gör det. Ja. För det handlar bara om det. Mm. Det är bara att sätta igång. Vi kan inte vänta på att bli inspirerade för det kommer inte hända. Nej. Vi måste ta action, liksom göra, bestämma själv, ta kommandot och bara, okej, nu sätter jag igång. Och ha med sig det behöver inte bli något, alltså föreställande, utan det kan bara bli härliga abstrakta färger. Alltså gå på färgerna som känns just härliga det. Och så bara låt det ske. Mm. Bara börja. Mm. För börjar vi aldrig så kommer vi inte igång. Nej. Och många tänker så här, men jag är inte inspirerad, jag måste vänta lite till att få inspirationen. Jag tror inte på det där. Nej. För ju mer vi är kreativa och skapar, desto mer inspirerade vi blir vi av oss själva. Så det blir en sån här liksom inspirationsspiral. Ja, men faktiskt. Ja, men det handlar bara om det. Det är bara att sätta igång. Så är det någonting man tänker så här, men jag gör det, jag hör ofta det. Jag ska göra det när jag blir pensionär eller jag gör det när barnen blir stora när jag har mer tid. Ja, eller så gör du det nu. Det räcker om man har en kvart. Precis. Det är inte så att jag målar flera timmar varje dag. Ofta är det korta stunder. Ja, Ja, det är det. Mm. Ja. För jag tycker också att jag kan tänka mig att många kanske har så här, men jag måste ha det där perfekta rummet eller jag ska liksom ha ställt upp det fint. Eller så, och att det hindrar i sin tur också att komma igång. Mm. Mm. Sen är det lättare att ha det upplockat där du faktiskt kan gå och sätta dig i 5 minuter. Ja. Eller bara lämna det. Mm. Så, än att plocka fram och det förstår jag. Men då kanske tiden. Det räcker med det där bordet eller någonting. Absolut. Sånt som är att det måste inte vara ett helt eget rum för målning eller sådär. Jag har ju haft ateljén hos oss var innan vi flyttade till hus. Jag har ju varit i vardagsrummet. Så att jag har ju haft en del i vardagsrummet och från början hade jag inget staffli heller. Det behöver man inte. Nej. Jag hade en träskiva på en pall mot väggen där jag klämde upp mina målningar. Just det. Eller måla på golvet. Ja. Så att man behöver inte speciellt mycket. Nej. Nej, bara lite, och det lite är också plats. Häftigt när du säger så att du kommer på nu att det här, du målar ju också väldigt olika storlekar. Mm. Ibland lite mindre och ibland har du jättestora. Mm. Vad kommer det sig? Hade jag kunnat måla stort hela tiden så hade jag gjort det. Ja, du hade det. Ja, verkligen. Ja, jag kan nästan förstå jag det. Jag älskar den här expansionen och gå in i det stora. Sen däremot kan jag göra av en större målning så kan jag
klippa sönder den duken i mindre. Mm. Och då blir det ju minisar. Ja, ah, just det. Mm. Så oftast är det så. Ja, ah, det är ju häftigt också. Och det går bra att klippa sönder och så. Jajamän, man får göra precis hur man vill. Du hör mina utmaningar detta. Ja, ja. Ja, men det är ofta som man tänker, men får man? Kan man? Är det verkligen okej att göra det? Då får jag hur du vill. Du är konstnären i ditt liv. Ja, men det är så. Så vi bestämmer, och det är det som är så skönt, för det är ingen som kan gå in och bestämma det. Det är jag som får välja hur jag gör. Mm. Det är min väg. Mm. Och det är jätteskönt. Mm. Åh, det är så härligt att prata med dig, Karolina. Det är verkligen inspirerande. Du, den här vodden och podden heter Maria inspireras av. Mm. Och det är inga tvekan om varför du är inbjuden, tänker jag. Dessutom så kallar du dig inspiratör. Det står ju på min hemsida också. Tyckte det var väldigt roligt faktiskt när jag såg det. Men vad inspireras du av? Jag inspireras faktiskt mest av vardagen, skulle jag säga. Mm. Av vardagliga saker. Det kan vara att jag möter någon person jag är ute och promenerar som jag har fått leende av. Eller jag ser någon färgkombination. Eller jag ser något som liksom väcker igång sinnena. Mm. Så det är också väldigt enkelt. Men människor är otroligt inspirerande. Mm. Och så just i vardagen som man bara stöter på. Mm. Ett sånt här samtal är också jätteinspirerande. Mm. Som ger mig inspiration till skapandet. Ja, jag förstår vad du menar, för du är också väldigt duktig på att prata om det i dina sociala kanaler, att liksom visa glädjen för det som man kan uppleva som det lilla, eller nu har böckerna kommit, eller nu har nytt material kommit, eller nu har jag fått en idé, och så som ser man att det strålar om dig. Det är verkligen häftigt, så jag förstår vad du menar. Så det är de små guldkornen liksom, som kanske man inte egentligen skulle lägga märke till. Just det. Som bara händer i vardagen. Men när man väl liksom kanske tar den här promenaden och så, aha, oj, det där. Då blir det ett guldkorn. Just det. Så det är ofta i det lilla finns det här. Fint. Inspirationen. Fint. Om man vill komma i kontakt med dig. Mm. Då har du ett antal kanaler som man kan nå dig på. Vilka är det? Det finns Instagram och Facebook och YouTube. Och på dem heter jag Art by Anna Karolina. Just det, Art by Anna Karolina. Och min hemsida är annakarolina.se. Mm. Där kan man nå dig då. Det kan man. Stort och varmt tack för att du var med här. Tusen tack för att jag fick komma hit. Det är jätteroligt tycker jag. Det är nästan så wii. Ja, det är faktiskt det. Tack Karolina. Tack. Vilket fint samtal det blev med Karolina. Det här är ett litet nytt område för mig, och det är också därför jag tycker det är så spännande att lyfta det här och bjöd in Karolina. Hon väcker något hos mig som jag också tror är viktigt för människan att skapa på olika sätt. Så bra när hon pratar om att ta bort känslan om att prestera något, utan njuta av processen, oavsett om det är via målning, lera, musik eller något annat. Nästa vecka så kommer ett nytt avsnitt med spännande gäster som står mig väldigt nära. Om du vill veta när det publiceras så får du gärna prenumerera på mina kanaler, och jag blir glad om du hjälper till att sprida det här avsnittet så fler kan få ta del av Karolinas skaparglädje. Ha en fin vecka, så ses vi snart igen.